Hur gör ni för att klara av hettan? Vi äter mycket glass, gör vi ju. Ja. Vi gillar glass. Vad gör vi mer? Vi är ute rätt mycket och mycket i skuggan. När jag är hemma då vi stannar hemma till klockan 5-6 på eftermiddagen. Sen vi kommer ut med barnen och så promenad. Så. Men hur gör du på jobbet som busschaufför? Ja, jag har AC i bussen så för mig det är inte så problem med hettan. Men ändå vi dricker mycket vatten och så. Jag blir långsam, jag blir trög. Det går inte att göra speciellt mycket. Jag sänker ambitionsnivån och försöker må så gott som det bara går. Man förstår ju varför siesta är en grej. Liksom. Så det är ju väldigt varmt, man blir trött och man orkar inte med lika mycket som man gör i vanliga fall. När man sitter inne på kontoret hela dagarna så känner man att syren blir lite tyngre. Det är svårare och svårare att koncentrera sig. Men det är svårt att klaga också. Man ska söka sig utomhus och försöka vara i... på de svalaste ställena man helt enkelt kan hitta och sänka ambitionsnivån. Bara försöka njuta av det göttaste som går att få.